hans huvud eller tog det. Oj. Jag fick en riktig smash av en 500 kilos bomb där, så. Ja. Ja, det var där på han. Den var ja, det var inte så bra. Precis. Vi kan låtsas som att din gubbe inte hörde det. Åh fan, kill by Merdon med din drop. Jag måste säga, har du frispel här som är ja, vad roligt. Ofrivillig hem.